Kina YouTube, där med One By med det tredje klippet i POP och OPS på svenska. Och i det här klippet så ska vi mer eller mindre bara fortsätta på en gång där vi var och börja kolla på vad ett objekt är för någonting. Och objekt är, ska man säga egentligen, det är det som gör objektorienterad programmering så underbart. Perfekt. Det är busenkelt. Det är, du kan se det som en fysisk sak som lever innanför POP. En egen liten plats i minnet där vi kan spara ner en hel del variabler. Och via vår objekt så kan vi även ta och göra ett anrop till en viss uppsättning av metoder eller funktioner som vi lärde oss förra klippet. Det här blir så mycket enklare och vi bara skriva lite kod och kolla på allt eftersom. Men som vi vet att, eller jag vet inte hur mycket du har programmerat, men under alla mina år jag programmerat så har aldrig någonting flygit ut genom skärmen. Utan allt vi skapar inom våra koder kommer leva innanför datorn. Och i vårt fall nu då, även innanför POP. Så att vi måste på något sätt kunna kommunicera med det här objektet som vi kommer att skapa. Och för det så kommer vi skapa en variabel som kommer kallas för en referensvariabel. Eftersom att han inte är där för att symbolisera ett visst värde, utan han är ett verktyg för oss att kommunicera med ett objekt. Så att han är på alla sätt och vis identisk med en helt vanlig POP-variabel som du alltid jobbat med tidigare. Bara det att vi använder han till andra saker än att representera ett värde helt enkelt. Du får döpa din variabel till exakt vad du vill. Jag tänker döpa min till Tim. Och allt vi gör nu är att skapa vårt objekt. Och det vi vill göra är att skapa... För att kunna skapa någonting måste man alltid veta hur ska man skapa det. Man behöver en ritning. Och det är då exakt vad vår klass är för någonting. Och just den här ritningen heter Hero. Så att själva namnet på ritningen är självklart väldigt viktig. Jag måste berätta för POP vilken ritning jag vill använda för att skapa objektet. Men att skapa ett objekt är busenkelt. Så att vi ska initiera variabeln Tim med värdet new, som är då ett speciellt kodord i POP som säger till POP att nu ska skapa ett nytt objekt. Och sen väldigt enkelt nog namnet på den klassen du vill använda som en ritning. Så i mitt fall är det då Hero. Sen två parenteser där. Och de här parenteserna struntar i dem fullständigt för tillfället, utan skriv bara ut dem där och låt dem vara där. Så att det vi gjorde på den här delen som markerar just nu är att vi skapar ett objekt utav klassen Hero. Samt att vi också har en variabel som heter Tim som vi kan använda för att nu kommunicera med det objektet vi skapade. Objekten vi skapar kommer innehålla, ta en kopia på alla variablerna. Så att objektet vi kan ta och döpa till Tim för enkelhetens skull, eftersom att min variabel heter så. Han skapade sin alldeles egna kopia utav den här variabeln och sparade inom sig själv. Så att via Tim kan jag nu ta och kolla vilket värde jag har till den här variabeln, och jag kommer även kunna ändra på värdet precis som tidigare. Men med lite av en twist, eftersom jag måste använda just den här variabeln för att kommunicera med just den variabeln. När jag kommer till funktioner, eller funktioner och metoder däremot, så är det lite speciellt. Eftersom att vi vet vad en funktion är för någonting. Det är någonting man anropar, och vad man gör då är att man säger till POP att utföra en uppsättning av instruktioner. Det är ingenting som kan ändra sig under körningen av en hemsida i vårt fall. Så att metoderna kommer inte att kopieras in till objektet. Man kommer vara tillgängliga via vår referensvariabel. Och jag vet att det lät väldigt förvirrande, men du kommer förstå exakt vad det betyder i slutet av det här klippet. Vi kan börja med att jobba med Teams variabel. Och för att komma åt just Teams kopia utav power-variabeln, skriver vi ut namnet på vår referensvariabel. Och sen använder vi en pil-syntax, så bindestreck och större än symbolen efter varandra. Och den här lilla operatören använder vi för att använda variabler och gör anrop till metoder som finns till det objektet vi, till den klassen som vi använder som ritning. Då. Och vi har vår ritning här uppe, otacksamt enkelt. Så vi vet att det finns en variabel som heter power och en som heter worry-call. Så jag börjar sagt med power. Och man kan tänka sig att skriva ut så här. Power med ett dollartecken. Men det ska vi inte göra, utan varje gång du ska anropa en variabel eller egenskap till ett objekt, skippa dollartecknet, utan skriva ut namnet på rackan. Och det kommer funka hur bra som helst. Så att jag kommer köra här genom webpage, för det kommer bli lite lättare för mig att spela in allt det här då. Så det kommer däremot ta sådär. Vad? Vad då för någonting? Snackar om? Fatal... Jaha, man ska uppdatera skiten också. Så, det var det som var fel. Han uppsäger inte. Jag är ganska van med att köra med
konsolen. Det kommer vara så mycket enklare för mig att tabba mellan de här två flikarna istället för att dra upp output den här tiden. Men 1.5, inga konstigheter. Varför var 1.5 för då? Jo, för att när jag deklarerar programmen power så initierar jag han till värdet 1.5. Så att det är inte svårare än så. Jag kan självklart också använda min referensvariabel för att ändra värdet på den variabeln. Så namnet på referensvariabeln, pilsyntaxen, namnet på variabeln utan dollartecken. Och sen det nya värdet som kanske 3.2 varit lite uppgraderad där. Vi skickar här genom våran inbyggda internetläsare. Och efter att vi sparat allting, steget. Nu kan vi köra igenom internetläsaren. Och fick ut 3.2. Så att busenkelt, eller hur? Det ska inte vara allt för komplicerat. Så vi kan börja oss vidare mot att kolla på hur vi kan jobba med funktioner. Eller metoder. Jag spelar nyss in en C++-serie och C++ är också objektorienterad programmering för sig och där de kallar sina metoder för funktioner. Så att det är lite förvirrande. Men hur tror du att vi ska anropa då en metod? Jag tror alla vet det. Referensvariabeln, piloperatören och sen då enkelt nog namnet på den metoden vi vill anropa. Innan jag började skriva ut det så såg jag att jag dök upp en pop-up-ruta som varit framme ett par gånger här, men jag har gjort det så snabbt som jag inte sett det. Men POP, eller Eclipse, förlåt, men jag såklart, vet om vad jag kan tänkas vilja anropa via mitt objekt. Att while-loopen är med där är totalt ologiskt, så att det är lite av en bugg. Men däremot så ser jag att jag kan anropa till en funktion som heter WarriorCall, enbart på att skriva W. Så om jag inte orkar skriva så kan jag enkelt nog bara klicka på Enter och Eclipse stavar ut funktionsanropet åt mig. Hur underbart är inte Eclipse alltså. Men så här lätt är det att anropa en helt vanlig metod via vår objekt. Så vi tar och sparar det här och sen så går vi till vår inbyggda internetläsare och uppdaterar till det jag lärt mig. Och vi fick ut Hello Kitty. Och inga konstigheter, det vill säga att vi ska göra innanför metoden, äcka ut Hello Kitty. Det enda jag tänker be dig om just nu, för tillfället i alla fall, det är att du inte håller på och blandar de här variablerna, eller egenskaperna, tillsammans med funktioner. Så att du inte försöker ta skriva ut värde på power här innanför någonting liknande så här skojigt. För att vi kan gå igenom det på en gång, varför inte? Jag måste spara. Oh. Så. Då får vi ett error på det. Så att det är lite speciellt när man håller på att blanda sina metoder och sina egenskaper tillsammans. Så att för tillfället låt det vara. Vi kommer gå igenom exakt hur allting fungerar lite längre fram. Men nu ska vi kolla på någonting som är grymt häftigt med ritningar. Kan vi bara ta och gå bak med sig. Låt säga att du bor i ett höghus. Eller jag gör det i alla fall. Våningshus, man kallar det. Det finns flera olika lägenheter och de flesta lägenheterna ser identiska ut på insidan. Så att jag har mitt sovrum ser likadant ut som min grannes sovrum och mitt kök ser likadant ut som min grannes kök gör. Man har använt samma ritning för att skapa både min lägenhetsdel och då min grannes lägenhetsdel. Och självklart, man kan använda en ritning för att skapa hur mycket som helst utav en och samma sak. Men när det kommer till objekt så är det lite av en viktig sak att tänka på och det är också det som är framförallt alla stora fördelar med att skapa objekt. Och det är att alla objekten kommer att ha sin egna uppsättningar utav variablerna som finns innanför, eller egenskaperna. Så jag tänker skapa mig två olika objekt utav ritningen Hero. Det ena får heta Tim och den andra får heta Lisa. Så att om jag nu kan ta och slå ner lite här så vi kommer lite bättre i fokus. Så här. Vi ser uppe variabeln power finns fortfarande med fokus, vilket är perfekt. Så jag använder min referensvariabel Tim som går till ett utav de här två objekten. Kom ihåg att varje gång man använder new-syntaxen så kommer man skapa ett nytt objekt. Så det här är alltså två objekt utav en och samma ritning. Och om man nu tar ändra värdet på Tims power-variabel till 3.2. Och sen på raden under så jag äckar ut Lisas power-variabel. Vad tror jag kommer få för värde på min inbyggda internetläsare med tanke på det jag just sa till dig? Kommer jag få 1.5 som att det är då initiationsvärde på de nya variablerna? Eller kommer jag få 3.2 eftersom att Tim ändrade värde på sin power-variabel? Vi går hit och kollar och fick ut 1.5. Och som sagt att Tim och Lisa till viss del, de är skapade av en och samma ritning, men de har sina alldeles egna funktioner, eller sina egna
variabler. Så att jag kan göra exakt vad jag vill med power-variabeln via mitt TIM-objekt. Det kommer inte påverka något som helst annat objekt som är skapat utav samma ritning. Utan alla objekten har sina alldeles egna variabler. Så TIM håller koll på sin power och Lisa håller koll på sin egna power. Hur underbart är inte det? Det är ungefär som en lägenhet i form av att alla lägenheter i det här huset har ju självklart toalett, jag hoppas det i alla fall. Här skickas under den som varit blåst på det. Men jag kan hoppa in och porrsurfa hejvilt och göra min ting rakt i min toalett samtidigt som fast Agda sitter och gör sin ting efter hon käkat sina katrinplommon. Det är ingenting som stoppar oss från att använda våra egna stolar helt enkelt. Och det är samma princip vi ser här på våra variabler i form av att Tim kan göra exakt vad han vill med sin variabel. Det kommer inte påverka Lisas variabel. Så att variablerna är lite ungefär som toalettstolar. Men däremot så delar alla objekten på samma metoder. Och det som jag sa tidigare, man kan inte ändra beteendet på en funktion medan en hemsida håller på att gå igenom POP. Utan en funktion är en uppsättning av instruktioner som man vill ska utföras när man anropar just det namnet man gav funktionen. Så att det är ungefär lite som ventilationen. Alla har sin alldeles egna ventilation. Man kan ställa sig och skrika i ventilationen. Men det kommer också låta i alla våra mina grannars hus, så att kanske borde undvika det. Det känns som att vi räcker. Som sagt, alla kan ju POP, hoppas jag. Annars vet jag att de slutar i förra klippet för det var så svårt för dem. Så att vi går vidare och vi har kollat på de absolut grundläggande delen hur man jobbar med objektorienterad programmering. Så att från och med nu så kan det bara bli häftigare det här. Så att för det här klippet säger jag tack och hej. Jag hoppas att du kommer fortsätta följa den här serien och att du börjar prenumerera på min kanal ifall du gillar det jag gör. Så ses vi i nästa klipp.